bäst på tur är Julia som förhoppningsvis har rösten nära till hans. Den här juryn är hård. Alltså, de vet vad de vill ha. Och det vet jag också. Ta-da! Yeah. Julia klev självsäkert in och imponerade på juryn i våras. Så fort jag såg henne så visste jag att hon var en riktig artist. Hon har den där stjärnkvaliteten, hon är originell. Lite halvstökig, men det är perfekt. Du vet, det är så det ska vara med artister. Ja, nice. Grymt utseende, grym image, grym energi och jättebra röst. 100%. Tack så mycket. Men Nicki var inte lika övertygad. Det finns bra liksom, potential, men det är lite shaky också, tycker jag. Okay. Jag vet inte, jag kan inte se nästa steg med dig, så jag kommer rösta nej. Jag måste bevisa för juryn att de gjorde rätt med att skicka mig vidare till Sida. Att de ser att det här är ingen tjej som liksom bara, ja, men det här är en bra låt, jag går och lägger mig. Jag har tränat som en jävel, rent ut sagt. Nicki, jag har ett litet motstånd där. Men jag ska visa för henne, för att hon kommer tycka om mig i slutändan. Det kommer hon göra. Hej Julia. Hej. Hur mår du? Jag mår bra faktiskt. Hur mår ni? Bra. Just det här momentet nu idag är väldigt avgörande. Mm. Så det är väldigt viktigt att du visar din glans. Ja, den finns ju där. Ja. Den måste bara komma ut. Vad tänkte du göra för låt idag? Try. Okej, okay, kör på. Put your makeup on, get your nails done, take a run. Oh, is this who you wanna be? Wait a second, why should I care what you think of me when I'm all alone by myself? Do I like me? Yes, I love me and my body. I say no, no, no. I am trying my best now. Let me be who I wanna be. I am myself as far as I can go. Can you see me? Can you feel me? Please hear me. Tack. Det var ju en helt nyskriven låt, kan man väl säga, i stunden, eller hur? Ja, jag kom på den nu. Jag glömde bort helt, så att jag fick köpa känsla. Ja, det var inte perfekt, men jag tyckte det var väldigt genuint och jag älskar det. Och jag älskar din röst. Jag får gåshud när jag du sjunger. Dig. Ja, tack. Nej, men jag gillar ditt kroppsspråk också. Mm. Det var så här genuint, som en naturligt. Jag vet inte vad genuint är. Ja, det betyder att det är äkta. Äkta. Att det är naturligt. Det kommer från dig inifrån och ut liksom, inte från någonting du har sett. Så stå kvar så ska vi snacka ihop oss lite och komma tillbaka. Absolut. Till dig. Ja. Alltså jag tycker att det är för säkert och bara det är kaos. Jag är sjukt förvirrad, måste jag säga. Julia känns oklar på ett sätt som jag upplever som att det kommer inte gå från klarhet till klarhet. Jag tror att det behövs väldigt mycket mer för att hon ska kunna utvecklas. Jag tänker att hon är så klar. Ja, vi får imorgon. Okej, okay, så vi kommer ge dig ditt besked imorgon. Tack. Hej. Julia kommer bli svår faktiskt, för jag gillar henne jättemycket. Men jag tror att resten av laget, de är mycket tvekan om henne liksom. Man tror ju att de man gillar gör allting rätt liksom. Ja. Så blir det inte alltid så.